Avsnitt 89 av Hunden, Katten, Glassen är på G och det görs tillsammans med mig Pontus Wernbloom och Tobias Hysén då mjukklassen, Mattias Bjärsmyr befinner sig på tränarkurs uppe i huvudstaden. Avsnittet sponsras av Hotell Draken när vi var med och sprang trapploppet i förra veckan. Något mina ljumskar inte var speciellt nöjda man kan säga. Tobbe, du strök dig själv av jävligt oklar anledning. Men du kommer få chansen att ta igen dig nästa år tänker jag. För de som vill se highlines därifrån så ligger det uppe på våran Instagram. Blåvitt återinspelar match. De mötte Halmstad på hemmaplan inför imponerande ändå. 2232 åskådare i, i fredags. Regnet öste ner, va? Kallt så in i helvete. Jag, blåste gjorde det också. Blåste gjorde det också. Jag kan säga att jag satt gött i soffan hemma med kredd till alla er som var där. Tobbe, vi ska köta lite om den matchen, men vi kan väl börja med vilka som var borta, för det var en hel drös spelare. Några gör mig lite mer oroliga än andra. Ja. Sebastian Olsson. Ja. Nej, men Han visste vi ju. Han är ju borta, vad är det de har sagt, fram till slutet, mitten, slutet på mars va? Han ska bomma hela försäsongen. Ja, i alla han lär väl vara i speldugligt skick lagom till allsvenskan börja tänker jag. Att de matchar in honom sakta men säkert. Speldugligt skick får nog stå för dig. Jag tycker att de ska den skadehistoriken nu börjar uh, bli rätt skrämmande. För jo, mig. men så är det. Uh, sen är det väl fortfarande så att... Nu ska inte jag svära på det, men hans skador är väl mer liksom utifrån smällar och att han har fått problem med det. Det är inga muskler, vad jag har fattat det som. utan det är ju mer... Alltså den, smällen han fick, den första smällen han fick är väl den som fortfarande spökar. Uh, och det är väl det som gör att man kanske tror att när det väl, får det väl läka ordentligt och liksom, nu har de ju fixat det med operation och grejer så, så tänker jag att det där ska vara läkt sen. Men det får vi ju se som sagt. Uh, det finns ju inga garantier för det. Nej, precis. Sulle går på Försäkringskassan, det är bra. Då slipper Blåvit betala hans lön. Dalberg också borta. Bångsbo borta efter matchen sist. Uh, vad säger han nu? Ja, framförallt tycker jag det är synd att han inte får matchtid nu på försäsongen som han behöver. Ska han hitta tillbaka och vara en del av Jens planer så behöver han nog visa framfötterna nu på försäsongen tycker jag. Mm. Och sättet som Blåvitt spelar på i den här matchen tycker jag hade passat honom ganska bra. Men det kanske vi kan komma till sen. Hussein? Oklar anledning. Blåvitt att återkomma med info. Ja. Det känns inte alls bra, får vi väl ändå säga. Nej, och jag tycker liksom att... Jag förstår att man kanske då behöver fundera på hur man ska kommunicera ut det här, men det skapar ju bara mer spekulationer kring vad det egentligen är. Ja, det är bara uh, ut med skiten. Ja, och jag tycker så här att är det, en talmen. är det en skada, så skriv bara hur Hussein Kanel skadad. Mer info kommer senare. Är det inte en skada, vad är det då? Det är ju det som spekulationer blir kring. Ja, Det är inte bra. Och det tror jag att man klarar sig utan nu med tanke på allt annat som, som ändå rör sig kring, kring klubben. Liksom. Ja. ja, verkligen så. Och så Laurs, vår långe dansk, eh, drog någon bristning eller liknande i förra matchen. Ja, eh, jag vet inte riktigt heller vad som kommunicerades ut där. Jag märkte bara att han var borta eh, såklart, eftersom han inte var med och spelade. Då. Men, men jag vet inte, har du läst mer vad som... Nej, jag tror inte det är så bra. Alltså, så här, som nyförvärv också vill du ju stå på plan. Det är klart att det inte är roligt att börja i sjukstugan direkt, men samtidigt det, det är det tidigt på som man... Ja, men det är, ja, men det är ju fortfarande stort. liksom, då blir det det här igen nu. Att nya spelare går sönder direkt och vad är det för historik de kommer med? De som, med som står i. där är ja. ju ja, och, och och varandra Och så här, man kan skoja om det. Men då är det också någon sorts tecken på att en grundträning behövs. För att visst, man, ska, man behöver inte träna som man gjorde när vi var unga. Men med tanke på att det är de två som står där varje dag så finns det ändå någon sorts indikation på att den träningen ändå har gett någonting i längden. Eh, så att eh, ut och springa i skogen är väl mitt eh, budskap. <laughs> <laughs> Klassiska. Det hade Palle gillat, den gamle fysion där. Du, Mucolli, Markovic, Island och Koid missade också matchen. Koid var jag lite orolig för. Jag gillar inte när han matchen med tanke på hans historik. Men det är förhoppningsvis ing, inget allvarligt. Eh, man förlorade med 1-0. Eh, Tobbe, du är lite försiktigt positiv ändå till matchen du såg vet jag eftersom att vi har pratat lite om detta innan. Ja, men jag tycker det. Eh, jag tycker att man ser på ett helt annat sätt en tydlighet i hur Blåvit vill spela i den här matchen. Jag tycker att första halvlek är ganska bra. Det skapas lite för lite för att man ska vara helt nöjd såklart. Alltså, det måste vi ändå säga. Jag men tycker, ja. men alltså. det, är ändå, det är ändå närmare några gånger. Sen är det just det här, om du bara ser gå på statistik så är det inte jättemycket avslut som går mot mål. Och det kanske inte är avslut i den Bemärker sen men jag tycker ändå att det skapar situationer fram till sista passen, näst sista och sista passen. Där saknas det kvalitet. Där måste det bli bättre om man ska lägga det på att fel spelare var på fel positioner utifrån vad som kommer vara när allsvenskan börjar eller kanske till och med när cupen börjar. Det får vi väl se, men men jag jag hamnar där till slut ändå. Alltså kvaliteten på vissa fötter är för dåliga fortfarande. Eh, och det må vara hänt. Det, det är svårt att höja kvaliteten på en spelare över kort tid. Men det jag tycker man ser är en helt annan tydlighet i hur de vill spela. Man, man ställer upp med en, med en helt annan tydlighet i var man vill anfalla. Vilka ytor vill du ha in bollen i? Du har hittat ett sätt med de tre där bak, där Oskar droppar ner som, som vänster mittback nästan i ett uppbyggnadsspel. Eh, Hausner in i mitten, Gurra till höger. Fan vad bra Hausner mådde av att inte ha bollen. För han var ju när att skicka in eget mål. I ja, det, det är ju sjukt. För det gör ju Ben Magnusson <laughs> sen också. Jag vet inte vad det är med, med det. Liksom. Eh, det får vi lägga på nonchalans, tänker jag. Men, men jag menar mer att... Det som det blir då är att har du Hausner i mitten och Gurra till höger och till vänster när vi börjar spela bollen så kommer Oskar och Gurra med var de som har bollen. Och i den trean så är det ju definitivt de två som ska ha det. Sen tycker jag att Oskar är lite slarvig med bollen emellanåt. Eh, om vi lägger det på att det är tidigt på säsongen. Ja, där är ju, det ska ju vara hans USP i, i att spela på den positionen i uppspelsfasen. Att han ska sätta sina passningar och likadant med Gurra som gammal mittfältare. Uh, jag tycker att man ser att man, man plockar upp Emil rätt högt. Du spelar Emil jättehögt ute till höger. Uh, in i Innemittfältaren på den sidan, som då är abundans i det här fallet, uh, ligger lite lägre för att täcka upp fall det skulle hända grejer om vi tappar bollen. Kalén ligger i sin centrala position, tycker han gör det bra många gånger. Det är några sekvenser där han i försvarsspelet, i omställningarna, kliver lite tidigt. Vilket gör att det blir stora hål bakom, för det är bara han som ligger kvar och ska skydda backlinjen. Eh, Oskar Pettersson gick till vänster den här matchen. Vad ja, tyckte var. Jag tycker han var? Jag tycker han ser ut att vara... Liksom, han, han ska vara där. Jag hade honom till höger. Jag tror fortfarande att han kan hamna där. Beroende på vilka som är friska. Men i den här matchen tycker jag det är helt rätt att ha honom där. För ska du spela med en, en, en hög ytterback till höger så spelar det ingen roll egentligen om det är Emil eller Santos som spelar där. Men det det gör, det är att du flyttar in högeryttern mer centralt och springer lite mer om man säger, då, i den inre korridoren som det heter. Vilket är om du ska dra dig utifrån plan då mellan straffområdet och, och, och första stolpen på den sidan kan man säga. Och då är det svårt att ha fel fot. Eh, ska du spela med en central spelare där så är det svårt att ha en vänsterfot för då får du alltid behandla bollen med högen. Så det tycker jag kan vara helt rätt. Jag tycker Oskar Pettersson hade några fina inspel som inte riktigt lagkamraterna utnyttjade. är totalt är utnyttjade. ofarliga i straffområdena. Ja, men det är också, som jag sa, det är sista passningen. Sista passningen går väldigt, väldigt sällan fram. Inläggen... Har, det varit, har det inte varit så jävligt länge? Jo, men det beror ju på att kvaliteten på spelarna måste upp. Det behövs inte. Tillbaka mot Colli kanske? Ja, mot Colli absolut. Men jag tycker också K-hed. Jag tycker att vi kanske undervärderar ibland också Kolbeins roll i det här. Det är ingen regista alla Andrea Pirlo på något sätt. Men han är fortfarande stabil. Han spelar inte bort så mycket passningar. Jag tycker han är... Han håller bollen på ett sätt som kanske inte riktigt de här unga killarna då, som, som Abbe och Koliki riktigt behärskar ännu. Koliki är en spännande spelare. Framförallt med bollen har han sina styrkor. Tycker fortfarande att den väger lite lätt när han ska driva boll. Han blir i ikappsprungen några gånger, blir bortknuffad några gånger, men finns absolut en spännande spelare där som när vi framförallt ska ha bollen och behöver anfalla kan ha styrkor att komma in med i, i matcher. Jag hör vad du säger Tobbe. Jag är inte lika positiv som du är, först och främst för att vi möter Halmstad hemma. Vi förlorade matchen med 0-1. Sen ska man inte lägga allt för stor vikt vid att man torskar på en försäsong. Jag tycker dock att Blåvitt för deras alltså självförtroende behöver börja vinna någon match här och där för att få det lilla extra självförtroendet i truppen. vilket också kan göra att du blir bättre på den sista tredjedelen. Alltså det har ju rätt mycket med självförtroende Inte bara kvalitet utan faktiskt också att de får in någon boll här och där. Nolin ser jag inte på hela matchen. Jag, vet knappt, jag såg han när han blev utbytt. Eh, OP, absolut. Lite som Mucolli. Eh, dribbla, dribbla, dribbla. Vänd hem, vänd sida. Visst, det är hans roll kan vi köpa lite. Hans inspel, ja, de, de tyckte jag var bra men samtidigt det är ju till, det är ju ingen där inne och då är det ju tänkt att det ska vara dansken då, Långe Dansken som ska, som ska knoppa in de här bollarna, springa in de här bollarna. Ja, återstår att se men absolut, Oskar Pettersson kom undan med, med godkänt i min bok. Jag tycker man har otroligt mycket slarv i bolltapp som gör att Halmstad är ju de fyra mässiga i sitt omställningsspel. För de kommer alltså tre mot en när Hausner väljer att bara rusa rakt fram, blir bortspelad, liksom när vi bara behöver falla. Det är ett par sådana i första halvlek. Med, mot ett bra lag, nu kommer ju inte Blåvitt göra det här mot ett bra lag, men med lite bättre kvalitet hos Halmstad, vi pratar om Blåvitts kvalitet, så står det nog 0-2 i halvlek på de omställningslägena som de har. Och det gör, mig, det gör mig lite förbannad. Visst, man kan prata om att det är träningsmatcher som sagt, men där, där måste man bli bättre. Du får inte gå bort dig på det sättet. Kallen har en uppgift egentligen i, när de är på offensiv tredje. Det är det att skydda sin backling. Jag tycker att där brister han lite. Men jag har varit på honom sjukt mycket. I uppspelsfasen i den här matchen, mycket bättre. Och jag vet inte helt ärligt om det är Kallen. som gör det bra. Eller min gubbe. Elis är Vilken jävla gubbe! Han killar in den emellan deras forward. Ett par, tre, fyra, fem gånger i första halvlek, vilket gör att pressen är helt borta på Kalén Som vänder upp, gör det jättebra och så är de förbi första steget som är oftast det svåra. Det som gör mig lite orolig med är han är, han är 1, 85, jag vet hur det funkar. Nu kan han få ta en plats i blå, jag tycker absolut att helt plötsligt har en konkurrenssituation. I och med att han har sin spets i, med fötterna. En målvakt för mig idag, visst de kunna rädda bollen och allt det, men framför allt, man ser hur mycket det gör när han är lugn med bollen, hur de andra agerar. De, är så här, de vet att bollen inte kommer komma i pungen på dem, utan de vet att de kommer få den på rätt fot med bladet utåt på Oskar, med bladet utåt på Gurra. Så jag tycker att han är en extremt stor skillnad i den här matchen när han, när han liksom med sitt lugn där bak spelar bollen till rätt gubbe, på rätt fot, i rätt läge. Vilket gör att de kan, de kan bygga i lugn och ro Blåvitt. Och det gör de rätt så bra, precis som du är inne på. Till sista tredjedelen, där är det för lite kvalitet, för dåligt självförtroende och... Ja, vi kan kalla det vad vi vill. Men Elis Bishisaari, vilken jävla spelare. Jag blir lite ledsen för jag vet hur det där kommer funka. 1,85 lång. Han kommer alltid få ha det emot sig. Folk kommer säga att han är för liten. I Europa 1,90, annars tittar de inte på det. Och så vidare och så vidare. Men jag hoppas någonstans att han kan... Fan, ge gubben chansen liksom. Ta inte ens in Adam. Det gjorde mig också förbannad. Han ska vara tredje. Det här är ju slipsan Han är såhär konkurrerar med Dalberg. Tycker jag. Jo, men och så kommer det nog bli. Det har väl blivit tydligt, om inte annat, de här två matcherna som är nu. Att, att det är Elis som är... Som är andra målvakt Det som jag tycker är att jag säger ingenting om att Adam får komma in och känna lite på det för att... Men varför? Om... Det är ju ingen social jo, men verksamhet. Jo, men, men om Pontus är skadad och inte kan spela och Elis går sönder, då måste du ändå ha match med Hur ofta på... Hur ofta har det hänt? Nej, att men du är nere på målvakten. Vi pratar om Blåvitt nu. Skador är väl ingenting som vi är, är liksom skyddade från. Så det skulle mycket väl kunna hända. Det skulle inte förvåna mig om de skadar varandra på träning. Målvakterna. Men oavsett så tycker jag att Längden ser jag inte som ett problem. Det finns världsmålvakter genom åren som har varit i ja, den fast längden. Inte längre. Det är ju det som gör Nej, mig lite Nej, jag vet. Men, men skit i det nu. nu. Nu väljer vi att fokusera på det positiva med att han har fötter som inte Blåvitt har sett sedan Kim Kristensen och Vanerhand. Liksom. Det, är, det är ju där vi är. Ja, uh, jag gillar den här gubben. Jag, jag är ja, helt är, Han är lite lik Vanerhand har jag sett också när de börjar jämföra. Men skit, uh, skit på det nu som Hannes hade sagt. Uh, jag håller med dig, men jag tycker att Adam, om vi ska gå tillbaka till det då, om det är Elis som sätter honom i bra lägen. Jag tycker Adam kan värderar rätt när han har bollen många gånger. Han vänder när han ska vända, han spelar tillbaka den, knackar tillbaka den när han ska vända. Det som jag tycker är problemet i den här matchen, precis som du var inne på, det är att vi väljer att kliva i pressen några gånger. Där Halmstad spelar förbi vårat stopp. Om man säger Alltså När du kontrar så vill du spela förbi stoppet som motståndarna sätter. För då är det öppen gata sen. Och det gör Halmstad lite för lätt och lite för ofta tycker jag. De kommer tre mot tre, fyra mot fyra. En gång är det till och med fyra mot en. När, när vi på ett, från ett inkast så blir Halmstad fyra mot en. Mot Oskar. Sen är det ju tur att det är fel spelare som har bollen i det läget. För han spelar den rakt på Oscar och så är den kontringen lite förstörd. Men det måste de ju liksom adressera. Ska vi ha bollen så mycket som vi vill ha den så måste du ha ett bättre skydd när du tappar den. För tappa bollen kommer vi göra. Jo men jag tycker också, ja absolut jag hör vad du säger. Men jag tycker mer att de här basic grejerna också. När du tappar bollen, visst det är inte bra att tappa bollen. Du kommer ju tappa bollen. men så här, du kan inte ha någon jävla gubbe som bara kör huvudet under armen och springer rakt. Det är bara fördröja och så får de andra... Det är, man vet ju det som innermittfältare. De andra, tar er hem på rätt sida så fort som möjligt. Backarna ska bara fördröja och hoppas att det inte blir mål. I ja, ja men, alltså, och det var ju, men det var väl precis det vi pratade om. Att du måste värdera på ett bättre sätt mm. om du ska gå fram eller inte. Du kan inte stötbryta i en, i en, i en defensiv omställning. Nej. För går du bort dig, så, som du sa, bra lag och även Halmstad sen in i säsong kommer ju utnyttja det på ett helt annat sätt. Så där är ju, där är ju en grej som de behöver få, få ihop. Alltså. Problemet med att ha bollen mycket är att du kommer tappa den oftare. Alltså, för, för har du bollen mycket och inte gör mål, inte skapar de chanserna du vill, så kommer det ju. Alltså konsekvenserna kommer ju på posten liksom när du tappar den, vilket gör att ska du spela med tre då som Oscar, Hausner Gurra i den här matchen där bak och så har du Carlén framför. Då är det upp till de spelarna som är runt omkring att ta den första pressen och se till att de här fyra bara kan ligga och skydda. Och se till att de här omställningarna, det är deras jobb att ta hand om. Ja, verkligen. Vi kan väl summera lite snabbt då. Dålig sista tredje, bedrövlig. Omställningarna hemåt, bedrövliga. Allt annat mycket bättre. Ett steg framåt. Uppspelade, uppbyggnadsfasen tycker jag ändå det. Ja, det är ju det man vill se. Ja. Det är ju det vi har efterlyst här. Fan, du måste ha en spel, de måste ha mm, någonting. Mm. Och nu tycker man att det, det där finns någonting. Bollen är inte bara uppe i luften hela tiden, utan den faktiskt försöker ta sig fram via marken. Ha med er Halmstad spelar 4-4-2. Det passar oss rätt så bra, men som målvakt spelar in den emellan, spela loss Carlén. Spelar mot en mittfält så blir det där mycket svårare. Så det ska bli intressant här nu framöver att se om de lyckas implementera det här sättet att spela mot bättre lag och framförallt mot lag som ja, majoriteten av laget spelar med tre fält. Jo, men jag tror att det som, det som det gör, om vi nu ska fortsätta prata lite om, om Elis, då, det är att när du spelar med tre innermittfältare, om du ligger så brett som du gör med Emil och Oskar i den här matchen, Pettersson, det gör att om de tre forwardsen som spelar motståndarna om du vill säga att de spelar 4-3-3, går upp och spelar man-man på våra tre som ska bygga spelet, då kan Elis också pinga bollar över dem, ut på de breda yttrarna, för där blir problem. Ska, ska in i motståndarna gå ut och ta den som Blåvitt vill göra? Ska du skicka upp en ytterback? Ja, då får du direkt problem bakom ytterbacken med en offensiv innermittfältare som kommer ligga lite högre i utgångsposition. Jag tror att vi kommer se skiftningar även i Blåvitts sätt att bygga upp spelet beroende på vilka formationer de möter. Nu spelar de med tre i den här matchen eftersom de mötte två anfallare. Det är ganska, ganska ofta man väljer att spela med en mer där bak. Jag, jag, jag tycker, eh, om man ska vara försiktigt positiv, att det, var, det fanns en tydlighet i den här matchen som inte riktigt jag har sett innan. Och det gör mig... Eh, det gör mig eh, Ja, som sagt, jag blir uppmuntrad av det om man ska säga så. Ja. Inom kort kommer du att visa på taktiktavlan inne på Youtube eh, lite tydligare för de som, som gillar att nörda ner sig i, i just det. Och där är du jävligt fin Tobbe med alla dina tränarkurser och så vidare. Så Biersch också nu som han tydligen <laughs> kanske blir som får göra den här tavlan in, efter han har varit där uppe nu. Ja, Bjärs skickade med en passning. Jag tänkte att vi skulle prata lite om, eh, bara snabbt, vi kan väl landa vid Ben Magnusson som såg nervös ut. Eh, det mm. kan man förstå i den mm. åldern och så vidare. Så jag tycker inte, men Björn men skickade <laughs> en jävligt roligt i våran, i våran gruppchatt där han skrev Ben Magnusson påminner lite mer om Dagratcha idag än vad han gör om Vondaik ja. och, och det var jävligt jävligt roligt och, och lite elakt men samtidigt eh, våra unga killar ska fan vara nervösa tycker jag när man får eh, komma in så här. Och, och, och jag tycker att de sköt sig fan jävligt bra överlag en som imponerar på mig mycket det var han det var mest snack om Blåvits yngste lagspelare genom mm. tiderna nu. Brantlin ja. Brantlin. Mm. Jag eh, gjorde researchen lite, faktiskt. Eftersom jag hade noll koll på honom. Och eh, började kolla runt lite med folk som hänger ja, först och främst ute på Serneke då. Eh, dag in och dag ut och vet vem den här spelaren är. Och eh, ja, nu är jag med skydd till det här. Med, och nu kommer jag inte komma med någon spelare. Vem ska du jämföra med Nej, med jag, jag. jag tänker inte jämföra med någon <laughs> spelare. Kevin det hade varit det liksom. Nästa De Bruyne. Så långt ska vi inte gå. Men eh, tydligen är han ju en kraftfull innermittfältare som är bäst i, i offensiva rollerna. Åttorna, ish där. Duktig en mot en. Det såg vi på matchen. Han en tvåfotare. Det räcker rätt så långt för mig att våga göra det i, visst, en träningsmatch på Valhalla inför 2000 eh, pers är ju inte så, men att du gör det i den åldern och visar ändå prov på liksom fin teknik. Alltid producerat poäng i ungdomslagen. Det gillar vi. Poängspelare behöver vi. En av de bästa i 08-landslaget, en kille som gör ont att möta, aldrig vårdslös men alltid tuff och bra karaktär framförallt och den gillar ju jag. Mm. Och den här personen som har skrivit det här skriver också att det är han som är imponerat mest på mig av alla 08 mm. Så det kan vi ha med oss faktiskt när vi, när vi ser honom framöver, mm. att han är fan 0 Nej, ja, nej det är, <laughs> det Man blir stämt. helt tokig. Men, nej, men jag tycker att... Jag tycker man ser i, i, i lite rörelsemönster och aktioner att han vill ha bollen. Bollen är ute på kanten. Han, han går dit och hämtar den istället för att gömma sig. Vilket är... Det är ett sånt jävla tecken på att det är faktiskt kan något. mig bollen liksom. Ja. Eh, sen är han 15. Det är den yngste spelaren vi någonsin har haft, tror jag de sa va? Så grattis till det då. Det är ju någon sorts rekord. Eh, som vilket... inte betyder ett jävla skit om man inte kan bära upp Nej, det själv Nej, och sen men, är det så här absolut. också att. Här handlar det ju återigen då om att ta vara på en spelare så att inte det blir en hype och en liksom... Att, att inte det inte att, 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 att det inte blir en onödig hype. Alltså, ja. du ska inte hype upp en spelare till någonting som man inte är än. Sen om det är en spelare som ska vara med i en A-trupp när alla är friska. Jag vet inte. Ska han träna med kontinuerligt? Jag vet inte. Killen är 15 år. Han ser redo ut utifrån ett inhopp. Vi har haft sådana här spelare tidigare där det har blivit lite för mycket, lite för snabbt och så har det slutat med att det inte riktigt blir bra. Eh, men visst, det är väl otroligt spännande att få en spelare från akademin i den åldern som är så tidigt eh, på det som, som Benjamin är. Bra. Då Lägger vi den här matchen åt sidan. Vet du, vi ska faktiskt i och med vår nya fantastiska studio här ute hos Digify så ska vi faktiskt göra så här. Vi ska grotta ner oss lite i Markovic-gate här. Vad det är man får göra och inte får göra. Vi har gör mest kli och pratat lite av egen erfarenhet vad det är som gäller. Vi ser ringa upp den gamla blåvita legenden och nu hoppas vi såklart han svarar också för det här kan ju <här> ett jävla haveri annars. Vi ser ringa upp Magnus Erlingmark och kika lite vad är det är som gäller. Han är ju... Hjälp mig nu Tobbe. Han... Han är väl spelarföreningens Precis. ordförande eller vad man kallar det va? Jag tänker att vi kollar med honom. Ja. Nu ringer vi, vi ser Han har ingen sån där för att det kommer upp som musik. Här är Magnus. Tjena Magnus! Det är Pontus och Tobbe här från Hunderkatten-glassen. <laughs> Hur mår du? Det är bara bra. Är det bra? Vad, vad händer det det. hos spelarföreningen? Vad gör ni på dagarna? Eh, vi är på turné i Alicante och Marbella för att träffa lag. Passa på, de är ju inte hemma en Så att vi passar på att träffa flera lag samtidigt eh, på samma platser. Ja, oh, fan vad härligt. Hur många är det som, hur många lyssnar? Jag hade lite problem, mitt attention span är på 10 sekunder ungefär. Hur många skulle du säga i varje lag som du känner lyssnar när man står sådär och har ett möte med dem? Ja, men det kan ju variera såklart. Det <tryck sig> så beror ju på vad man har gjort innan och varandra, ja, om de har käkat eller vad det är. <tryck sig> men här, här känns det så lite bra. Vi har lite nytt upplägg och eh, det här bör de inte stressa till något annat. Det är vilka som helst. Det är det. Jag, jag tror att det är. på något sätt landar. Fokuset, är det viktiga, vår målsättning är att alla ska veta vilka vi är. Ah ja, ja. Snyggt. snyggt. Och vilka så är ni då? då? Om, ni ska för Om du ska förklara för lyssnarna vilka ni är ja. och vad är det ni gör? Alltså, vi, vi är ju spelarna. Kan man säga. Det, är så att det är där vi försöker också förmedla till spelarna, att de förstår att vi är ju inte några andra som, som bara jobbar för dem, utan det är, det är, det är verkligen spelarna som är spelarföreningen. Så att, att, att de också ser den möjligheten att kunna vara med och påverka sin, sin arbetsmiljö och så vidare. Jag förstår. Så att det, ja men, vi, vi har ju för, till uppgift att skydda spelarna och spelarnas intresse helt enkelt. Liksom på olika sätt. Så. Men du, på tal om det. Då då, vi har ju en, en situation här nu mm. i IFK Göteborg som har kommit fram med Eman Markovic. Eh, och den är ju väldigt omtalad. Han får träna på egen hand, eh, tränar inte med laget alltid. Eh, vad kan du tala om om den situationen och hur ser man på de här situationerna utifrån din roll och, och vad ni gör? Ja, alltså det, det finns ju ganska tydliga liksom, domar i både ja, Fifas domstol och CAS och så vidare och även i skiljenämnden i Sverige angående ja, Training Alone till exempel. Och, och Också gällande eventuellt att sätta ner spelare i U19-trupper typ, eh, och så vidare. Att det inte är okej. Okay, eh, de två viktigaste liksom, grundgrejerna som man som klubb ska... Eh, som är de viktigaste bitarna i avtalen är att betala lön, eh, rätt lön i rätt tid och erbjuda träning och matchspel likt övriga i, i A-truppen om man tillhör Sen är ju matchspel är ju alltid en uttagningsfråga så den är ju som den är. Liksom det här. Men att kunna erbjuda träning på likt alla andra det är, en, det är en grundläggande fråga för fotbollsspelaren. För att kunna också hålla sig i form och förbereda sig eventuellt om man nu klubben inte vill ha en spelare så, så, så måste man ju kunna liksom hålla sig i form och, och förbereda sig på bästa sätt för att hitta en ny förening och det gynnar ju ändå den egna klubben om man inte ändå vill använda spelaren. Men hur, hur, är, din, hur är din syn på, på mm. Eman Markovic situationen då? Anser du att Blåvitt gör som de ska eller finns det saker som de behöver göra annorlunda? Eh, alltså jag, jag vet inte exakt hur, liksom, hur det ser ut, alltså att, eh, hur mycket han inte får träna själv och så vidare. Men det är väl en kombination med att alltså, får man inte träna med laget fullt ut. Eh, alltså det, kan ju vara, det finns ju exempel som jag har hört på spelare som i äh, laget i, i, i världen där de inte alls få träna med laget. Alltså, laget tränar kanske klockan 10 till och spelar, plockar de upp spelarna och så kör de med träningsplats klockan sju på morgonen i skogen och sen kör de eh, klockan eh, kanske 10 på kvällen också. Alltså helt separat, bara för att... Knäcka eh, dem liksom? Få spela. Ja, men lite grann så. Ja, eh, så gör jag ju verkligen inte blåvet. Alltså, jag tror att blåvet håller sig faktiskt på rätt sida gränsen av vad man får göra och sådär. Ja, jag, jag vet inte. Jag kan inte uttala om det enskilda fallet. Men man ska tillåtas att träna med laget i, i samma utsträckning som övriga spelare och så vidare. Och sen så är det alltid en fråga hur mycket får man inte vara med i laget. Eh, under hur lång tid det har det pågått? Så att det finns väl olika parametrar i det. Så att jag, jag kan inte uttala om det enskilda fall. Det blir väl alltid... En... Ah spelaren och, och spelarens eventuella liksom, ombud att, att eh, titta på det här och eventuellt förhandla eller driva det. Men, mm, men som, som, som din roll då med, med spelarföreningen, liksom. när, när kliver ni in i en sån här situation om det går för långt? Är det när spelaren kontaktar er eller när ni får ny som en situation som uppstår och känner att ni måste vara med och hjälpa till? Ja... Ehm... Alltså, först och främst får det vara spelaren, om spelaren är medlem att det är spelaren som bestämmer hur Ida, eh, han vill ha hjälp i en sån här situation. Och sen så är det spelaren som är medlem. Då kan vi... Om vi, om vi hör att någonting har hänt, alltså det kan vara en spelare som är skadad då brukar vi kontakta den spelaren och bara säga att vi finns här. Det är nåt du behöver hjälp med. Det kan hjälpa, sjukskrivningsfrågor eller, eller annat. Kanske, om du blir skadad så kanske du eventuellt då behöver du ha något annat att tänka på. Då kan man kanske plugga eller någonting vid sidan av. Så att säga. Så att det, det är väl på den nivån där. Antingen så är det. Men det är alltid spelaren som bestämmer om, om man vill att man ska gå in och driva det liksom på något sätt gentemot klubben och prata med dem. Så. Magnus, tusen tack för att du tog dig tid. Det här gjorde oss lite visare faktiskt. Vi har bara suttit här och killgissat lite, så vi har, vi har egentligen ljugit för lyssnarna. Men det här, det här kändes mycket bättre. Ja, men det är bra. Jag är inte jurist, och vi, ju, vi har ju folk som är duktiga på det också. Men, men det är i alla fall liksom lite, lite, lite grunder som... som ja, med bakgrund av sådana domar som har tagits i, i domstol stolar inom fotbollen tidigare i alla fall, att, att luta sig mot. Härligt. Eh, Magnus, vi kommer ringa dig igen. Vi ska faktiskt ringa din son här om en stund också och kika vad han har för sig där nere i, i Grekland. Ja, det får ni höra. Hälsa så mycket. <laughs> ja, det ska, det ska jag göra. Ha det gött! Ha det bra! Aha, ja, tack! Ja, det ha hej. det fint! Hej, hej, hej! Ja, man blev lite visare ändå tycker jag. Jag, tycker att, eh, jag tror att Blåvitt håller sig på rätt sida. Men det är jag alltså, helt utan övertygad att han om att kan det gör. Helt det, men det, det gör de han får ju faktiskt vara med och täv träna. Eh, Tävla får han ju inte göra på samma sätt kanske. Men han är ju Nej. med på träningen och sådär. I, ja, I den utsträckning jag tror också han själv vill. För han, det verkar ju som att han håller på och bråkar. Inte bråka sig bort, snarare bråka sig kvar. Eh, Ola, det är det Ola, har varit och, Ola har ju varit ute och sagt att de har bud och så. det är klart. Men han kanske inte vill flytta det Så enkelt kan det ju vara, Nej, men... Det är ju det. Alltså, du kan ju inte, alltså, så här, Jag tänker väl att med tanke på hans historik och, och, och spelminuter och, och, och liksom, vad han har presterat i Blåvitt också, så är ju inte de lagen som kommer och, och budar på <laughs> honom... Antagligen är de ju inte sådana lag som han kanske ser sig själv spela i Nej. normalt. Sen är ju situationen jävligt annorlunda mot vad vi har varit med om. Alltså, det är ju, jag kan inte komma på att vi har haft den här situationen i Blåvitt. Nej. Någon gång förut. Vilket gör att det blir ju jävligt delikat också vad man, vad man säger och inte säger. Eh, jag hoppas bara att den här situationen löser sig. Dels, jag tror att det kommer göra det. Jag dels det är så för blå, så att Men framförallt vi... för Eman skulle själv. Visst, ja. vi har varit på honom att han inte har presterat och hela den biten. Men det är fortfarande en det är fortfarande en fotbollsspelare och en kollega liksom som... Jag vill ju att han ska få komma till en klubb där han får spela fotboll och liksom ja, det är må bra på något sätt. Det kunde jag inte bry mig mindre om. Bara den här soppan blev över så man slipper se det. Liksom. Jag tycker att Ola Blåvitt sköter det på ett jävligt bra sätt hittills i alla fall. Så på att fortsätter så. Så att vi kan lägga den här soppan bakom oss. Tobbe! Vad? Nej, jag bara skojar. Såg <laughs> onda ögat här. Ha. Det här är ju faktiskt det sista avsnittet draken har i sin månad. För den här gången i alla fall. Och då vill de såklart berätta att den 10 februari slår de med portarna till sitt Obi. Och det är inte Obi-Wan Kenobi, men vad fan är det då? Jo, det är deras alldeles egna nordiska spa. Tänk att få flyta där en stund och koppla bort all stress, ångest och skit som blåvit eller kanske till och med hunden Katten Glassen ger dig. Så in där och boka nu. Det borde jag fan göra. Jag känner det efter det jävla trapploppet. Min ljumske. Du fick det. ju ångestpåslag här förut av någon anledning som var väldigt, väldigt oklar. Ja, jag behöver komma bort lite. Fan, jag också. Jag är inte sparkompatibel nu. Det börjar klia i mig direkt. Jag drar på mig en jävla morgonrock där. Det, kanske är men, då. Ja, jag kanske ska testa det i alla fall. Det, det tycker jag verkligen att jag ska göra nu. Det ser jävla tråkigt ut. En annan sak man kan göra, vi har ju faktiskt en helt sjuk tävling på gång som kommer sluta. Vi kommer dra vinnarna på Youtube. Det enda man behöver göra är att gilla bilden på Instagram på vårat konto där. Eh, man behöver prenumerera på våran Youtube-kanal. Då är man med i tävlingen. Nu ska jag fan dra här nu för alla vad det är man är med och tävla om. Du behöver alltså trycka på like på en bild och prenumerera på en på Youtube-kanalen för att vara med och tävla. Om detta som vi ska låta ut och det gör vi med våra sponsorer. Så det är helt galet att de hjälper till med det. Men vi börjar med ett ett träningskläder, shorts, t-shirt och en tjockare träningsströja från Tongen. Värde 1700 spänn. Ett par Chimis. Man kan kolla på Instagram också. Vi har lagt upp en bild med det så man ser ett, hur ser På vad? Chimis. Glasögon. glasögon, okay. mm -hmm. Kidsen gillar det. Det är kanske det coolaste som finns just nu. Från Vos Optik. Värde 1200 spänn. Tobbe, du skulle inte passa ett på sådana kanske? Tror jag men, inte. Men. Nej, inte jag heller. Vi har stora huvuden båda två. En Milwaukee skruvdragare och såg. Du vet vad den jäveln är värd? Eller de är värda. 9000 spänn från våra polare på svetsmaskinservice Kastar in en sån jävla superpris. <går> jag har ju något sån sketen, med sån här rosa grej som jag <går> ja. köpt. Jag hade behövt den. Jag, jag har jag, fått jag verktyg om min svärfar alla år i julklapp. Ja, jag in, tror inte fortfarande den ligger livet, i sina. Oh, totalt under livet. åren är det nog ja, Okej, okay, då... Här Men är en jävla, de ligger i sina förpackningar kan jag säga. Den här milwaukee skruvdragen från Settmaskinservice, det är, det är en jävla Rolls Royce. Det är shit alltså. Du behöver inte ens trycka på den. Du behöver skruva inte ens det. skruva. Helt otroligt. Och en jävla såg också. Du behöver inte ens därmed, hålla den. Jag var livrädd för den jävla sågen jag höll Grym så fan. Gå in och titta som sagt, så kommer ni se hur det går. Sen är det ett par Nike Air Force. Det är de här vita låga som vi har fått ut av My Kicks. Värde 1500 spänn. Och de är... Det, nu låter jag som Leif låter jag som honom. Men det kommer vara hos loggan på dem, Så det kommer vara så, verkligen limited, limited, limited edition. Jag vet inte vad det heter. Ett par skidor, vilket är helt sjukt, från Kia. Vad heter de? Elan. Heter de så? Elan tror jag att jag om hette. Värde 6,5 ungefär. Galet. En hotellnatt på Hotell Draken värde 1000 000 spänn. Ett presentkort från Newbody Family på 2000 spänn. En väska, en grym rygga från Linn Branding med en vattenflaska och en kaffemugg i värde 1100 spänn. Så det här är årets fattigaste månad och så hjälper vi till på det här sättet och det är fan i mig. Nej, tusen tack till, till våra kära sponsorer som är med och, och kastar in priser så att eh, våra kära lyssnare faktiskt eh, kan vinna riktigt bra grejer. Ja. Du, vi drar på oss de här jävla hörlurarna Nu ringer vi upp eh, Agge här. Ja, nu, är, nu är det barnet Ärlingmark. vi ser. Som ja, har då, lite goda nyheter tror jag. Ja, bokstavligt talat. Ja. Jocke, ja. dra på. Säg inte att han svarar. <laughs> han vill inte prata med oss. Det här är ju så... Agurt. Haveriet, August, din dumme äh. Tja! Svarar du alltid på i signalen? <laughs> Nej, det är dåligt. Förlåt. Men dåligt. Du är för i en av Sveriges största podcast här och du är nonchalant. Du spelade och inte Olympiakos. Jag leker lite viktig. Ja, det var helvete. Farsan, dina svar där efter två, och var jävligt tydlig med vad han ville ha sagt och sådär. Du! Stort grattis! Du ska bli farsa ju! Ja, grymt ju! Ja, ja tack. Tack så mycket! <laughs> du lät glad. Det blir... <laughs> jo, men man är ju... Det är svårt att... Svårt att... Men, det är ett tag kvar, men jag antar att man hinner... Vad ska man säga? Det hinner bli verkligt ju, ju längre tiden går. Liksom. Så att, nej, Det ska bli fantastiskt. Jag kan tala om för att det blir inte verkligt förrän barnet kommer ut. Nej, det, det är faktiskt det jag förväntar mig också. Så att, ja, nej men... Fan, det ska bli hur, hur kul som helst. Det blir gött också Timing till sommaren också. Ja, det är... Tajmingfrågan. Ska du vara pappaledig lagom till VM då, eller tänker du? Ja, precis. Perfekt. Eller EM blir det ju, förlåt. Men apropå det, ja, då, till sommaren har du ju ett kontrakt som går ut. Mm. Ja, det är ju därför jag ja. ringer dig. Jag vill veta lite hur, hur går tankarna går nere i Aten hos August Ellingmark? Ja, hur går de? Eh, nej, alltså... Nej, det är väl... Det är svårt att säga. Alltså, vi får se vad som, vad som händer. Liksom. Eh, Fan vad politiskt du är. Så här. Är dörren helt stängd till blåvet då? Om vi frågar så. Nej, det är den absolut inte. Alltså, jag stänger in inga dörrar alls. Eh, jag... Eh, ja. Jag är sugen på att spela i blåvet igen. Sen är frågan när. Men... Eh, Alltså, Min ambition är fortfarande att, att uh, spela på så hög nivå som möjligt. Och Så får vi se vad, vad det innebär. Alltså, uh, jag har inte spelat lika mycket som jag har gjort i år som jag har gjort uh, tidigare, sedan jag kom. Uh, men de har lånat in lite gubbar från Olympiakos som är lovade speltid och sån där bullshit som de håller på med i de där länderna, va? <laughs> ja, man, jag, jag vet inte riktigt, <laughs> men... ja... Uh, men, uh, uh. Det, det, du, no det, är lite, lite, det är lite skralare i år, men jag får ändå mina minuter. Så det, det Senast är spelar du, och du från start där. mot Panathinaikos i en bortavinst, Ja, men stämmer. Och sen i, i söndags också. Så att, nej, jag, jag får mina minuter, så att jag är inte så orolig. Men, ja, vi får se. Jag, jag vet att det finns intresse och sådär. så, där, så att det ska ju bara de ska bara... Det ska bara... är bara transferintressenterna som öppna upp plånboken här nu och locka hem dig, låter det som. <laughs> men du, du, ja, du, du, exakt, fyller, du fyller 26, eller hur? Till uh, i år, va? Mm. Och du ska få barn, eller hur? va? Ja, ja, vet du vem som flyttade hem när han var 26 och sen blir kvar ganska länge? <laughs> och sen vann SM-guld, Ja, eller? <laughs> fundera på den ändå. Det behöver du inte oroa dig för i och för sig. Men... <laughs> Jag säger bara att den vägen att gå funkar också. Ja, du har det en som farsa som har det spelat det. i Blåvitt alltså... med va? Fan, det är mycket likhet Det här märker vi nu. <laughs> <laughs> ja. Nej, men det är klart att den finns i tanken hela tiden. Alltså, det är klart. Men som jag sa, som jag sa Alltså det är ju... Ja, det har ju gått bra här nere, så att jag känner ju att... Ja Jag känner att jag vill Liksom kunna... ska man säga? maximera min karriär så länge jag kan, om det finns möjlighet till det. Eh, och. Eh, jag eh, har alltid den i bakhuvudet. Jag är ju så jävla hemmakär och alltså, sugen på att spela på Ullevi igen såklart. Men eh, vi får se när. Men eh, jag, är ju, jag stänger ju inga dörrar alls utan jag är öppen för, för eh, vad som än kommer. Sen är frågan vad som kommer. Ja, fan vad bra du Eh, vi kommer ju ringa dig här framöver också. Vi behöver ju kolla läget kanske någon gång i månaden eller så där tänker jag. Sälla kommer vara vansinnig mm. eftersom han är din agent. <laughs> <laughs> vi ringer och kräver dig på svar svara nu. <laughs> Exakt, och jag kommer du, alltid svara efter 10 signaler. Så ni behöver inte fundera på det. Ja, nästa gång kan du vara lite mer eh, faktiskt ödmjuk och, och svara. Jag har ändå peggat upp där i tre dagar för att vi ringer ungefär då och då. Men nu har han två starter i rad. När du pratade med hansis kanske han inte hade det. Nej, det är sant. Då var han jävligt snabb. Då var det fönster, han som messade mig. Fönstret stänger ju. stänger, fönster stänger på då. Jag, jag har ju andra, andra samtal att svara också. Ja, just ja. det. Du sitter och väntar på att Sella Jag ringa. Det är samtalet som aldrig kommer. Där de har varit själv. Vad <laughs> ända <laughs> transferfönstret? När ringer Fager egentligen? <laughs> så är det, August. Du, eh, stort lycka till här framöver då. så eh, hörs vi snart. Mm. Ja, med allting verkligen. Ja, det ja. ja. Bra. Ha det fint. Tack, hej, hej, hej. hej, hej. Jävla politiker de är i Erlingmark. Ja, alltså. det, det äpplet uh, faller inte långt ifrån trädet. Nej, fina är de. Fina på alla sätt och vis. Men uh, det hade väl varit en supervärvning om vi bara... Jag tror inte att det kommer hända. För nu har han börjat få spela igen. Han hade lite skralt där ja, Det är lite tidigt. Hur mycket han vill så... Ja. Som vi sa där, han är 26 år. Han har i alla fall några år kvar eh, ute i Europa om, om han eh, spelar sina kort rätt. Så att, eh, den tror jag vi får vänta på. Sen har det varit en grym, en grym hemvändare både i ålder och i, och i kvalitet liksom, på, på det fältet, Så att, eh, vi får väl se lite. Det, han stängde ju inte dörren. Vi, vi får väl ringa runt och använda våra kontakter så att ingen tar då. Nej, precis. Och... Eh, nej. Vi, vi kan väl egentligen gå in på silly och lite andra halvlek som vi har skrivit där. Jag glömmer alltid att säga att det är första halvlek och men Det är väl mer för körschemat kanske än vad det ja. är för, för, för våra lyssnare. Men då har jag skrivit lite silly och där var ju August ett av de inslagen. Mm. Eh, en annan som vi fick eh, precis veta då är att eh, David Perez, David Hu säger nog eh, de flesta av lyssnarna. Eftersom att han knappt har spelat en minut. Eh, Återvänder till Atalanta där man lånar in honom för får kika lite extra på honom. En chansning som kostade noll. Eh, uppsidan var rätt så hög, men nedsidan då noll. Eftersom att man, det enda man har investerat in är väl lite tid i pöken. Ja, nej, det enda, det enda som blir är att det är ytterligare en spelare som man har plockat in. Då. Sen är ju inte det här samma som de andra spelarna, men som inte det var så bra som man kanske trodde. Det är väl mer det som gnager lite, att man, att man tar in spelare som inte riktigt håller måttet. Sen har det ju visat sig att de, de senaste spelarna som har kommit in, om man säger då, ta Mucolli, Santos, Colbein till exempel. Vi får hoppas Oscar Pettersson och, och även Källerup nu då. Men, men som sagt, nej, den här... Den här Ja, jag vet inte, vi kanske bara ska säga att de, de gjorde en chansning med en spelare som var bra i unga år. Inte riktigt fått det att stämma upp i senioråldern. Man hoppades få se någonting som skulle kunna, som skulle kunna ge en bra spelare i framtiden, men det visade sig att det kanske inte var så. Framför, I alla fall inte i Blåvitt. Alltså det, nej. Det är en chansning som inte funkar helt enkelt. Ja, och det var väl... Det var en, en liten bom. Astrid var en stor bom. Det här var en liten bom, så kan vi väl tillskriva det? Va? Ja, det här var väl egentligen bara, vet du vi tar in honom. Jag tror, inte, jag tror inte scoutingen kring den här spelaren heller var så här den här spelaren Nej, var borde passa CV. in. Det var utan, ett CV ju. Det var en, en kille som var en supertalang i unga år, eh, som gick utomlands tidigt. Man hoppades ta hem honom och få fart på honom, det fick man inte. Så att jag kan inte se något fel i det så sätt han får hem till Atalanta helt enkelt. Det blir någon primavera där. Han får titta på Holm på a och drömma sig bort. Eh, en annan som drar är Ambros. Drog till Ljungskile va? Mm, tillbaka till Ljungskile, ja precis. Tillbaka till Ljungskile, och eh, Nu kan vi väl nästan skriva av honom här, på att Men det är väl nästan på det den var. Eh, ja, han kan väl fortfarande göra, göra sig en karriär utifrån att han får ta den långa vägen. I eh, Blåvitt? Nja, no, kanske inte i Blåvitt, men jag menar, vi tittar på sådana spelare som har lämnat innan. Det tydligaste exemplet tycker jag är Hampus Zackrisson som, som lämnade Blåvitt ungefär under samma premisser kanske, som, som Ambros gör. Uh, tog den långa vägen och spelade till slut Allsvenskan med Varberg. Uh, det kan väl bli likadant för, för Filip, tänker jag. Uh, som var kanske en större talang tidigt än vad, än vad Hampus var. Så att, det handlar om att, att, hitta, att hitta rätt väg att gå från honom i seniorfotbollen här nu. Jag uh, tycker det finns vissa kvaliteter som kan ta honom i alla fall upp mot, mot, mot vad han är nu. Då, även om det är ett bra, bra steg att börja med i Ljungskile, där han fick mycket speltid under, under hösten. Ja, oh, precis. Och de siamesiska tvillingarna Karlstrand, Felix Eriksson eh, åkte upp till Sångdal och <laughs> bekantade sig med den klubben. En, en som blir kvar, en, en som blir kommer kvar. hem. Va? Eriksson stannar kvar och är dit och Karlstrand eh, ser ut att stanna i Blåvitt. Så det är väl allt vi kan säga om det. Jag fick lite, lite sms häromdagen. Då det är stig, Stickan, tobias. Tobias. jag vet inte hur involverad han är. Men om de bara skickat iväg han på skoj eller om han faktiskt var och tittade på någon spelare. Som man gör på FF. Skickar iväg scouterna ja, till höger dra, och så Dra och titta bara och så skiter man i vad han säger ändå. Men han var i alla fall på S på Odense. Var finns det, har du någon spelare där som... Om du bara skulle få spekulera, vem fan tittar han på? Eller tittar han på lagen? Eller vad tror du? Jag vet inte. Utan att veta exakt vilka spelare som, som fortfarande är kvar i de här klubbarna nu då efter ett vinterfönster så är väl Max Fenger som var i Mjällby, är han där fortfarande? Var han Nej. utlånad till Mjällby eller köpte utlånad de honom? Ja. då de kan det ju vara en spelare som eventuellt var med. Eh, Mucollis brorsa är väl tillbaka i Odense från utlåning. Spelade han utlån. inte ens i Varberg? Nej, det gjorde han inte. Eh, men... Nej, eh, ska jag vara helt... Nu blir det, som vi sa här innan, nu blir det killgissningar. Eh, men äh, aj, aj, nej, jag har ingen aning Skit faktiskt. I ja. Skit i det. Du, äh, Jens förväntar sig i alla fall nyförvärv. Han var väldigt tydlig med det mm. i, äh, i fotbollskanalen. Mm. Äh, att man borde landa ett par, två, tre till. Mm. Äh, det trodde inte jag. Men om han säger det så är ju ändå känslan att de faktiskt kommer gå för några namn till. Vad tror du är det första man vill ta in? Ja, vad skulle det vara? Eh, jag tycker ju fortfarande, med tanke på eh, Nolin ser jag mer som en ytter om jag ska vara ärlig. Eh, så jag tycker fortfarande det behövs in en nia till. Man har ju gjort ganska klart. En till nia? Ja, jag tycker man har gjort ganska klart att man inte litar, tror på Linus Karlstrand. Skickar man iväg honom på provspel Någonstans. Alltså inte ens lånar ut honom, utan man skickar han på provspel någonstans. Så är det också en kvalitetsmärkning, att man inte riktigt tror på det. Nu fick han hoppa in här mot Halmstad. Jag tycker fortfarande att han gör saker som är bra när han kommer in. Jag kan inte se att just Norlin ska vara given tvåa då bakom en upp i så fall. Men jag tror att man letar en offensiv PS fortsatt. Ingen uh, inbjudsartadaj? Det, det måste vara... Jo, men det kan man absolut göra. Det, det tror jag. Det tror jag absolut är, är en prio. Framförallt så tycker jag att... Liksom, du har Kalén, Kåhed och, och Colbein som är... alltså De tre är ju, om man säger, då, typ givna i nuläget med tanke på vilka spelare som finns. Det var som vi sa då, om, om typ en sån som Mucolli skulle få för sig att spela typ eller i den här höga rollen som vi pratar mm. om då i, på fältet på, på vänstersidan på, på den trean, så har du en till. Men det är klart att det behöver, det för numerären, en till. Alltså jag, kan att, jag kan inte se att Abundans eller Melvin Koliki ska gå in och spela matcher från start Nej, det alldeles, i början det är alldeles, på Allsvenskan. Alldeles, det, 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 då, är vi, då tycker jag att de, det, där är de inte riktigt ännu. Nej, då är vi illa ute tror jag. Um, Sen tycker jag, nu när man såg... Nu är det tidigt och sådär, men alltså... Fan, kan vi mata igång en Tronsen och, och få med honom på något sätt i, i en matchtrupp? Och få med honom i, i spel? Jag vet inte. Ska han spela vänsterback? Kan mm. han gå in och ta en, en innermittfältsrolls-plats för att bara vara med och, och konkurrera? Väcka <går> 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 han från någon döda. Nej, men jag tycker liksom... en spelare man inte riktigt har tänkt på som kan vara med och konkurrera. Om det du får igång honom. Det, det är... finns en anledning till att du inte har tänkt på nej, honom. Nej, så är det kanske. Uh, nej, men sen utöver det. Det är väl en... en ja, jag vet inte. En, har du Oscar och Tronsen som vänsterbackar så länge det dyker upp något där. Uh, mm. En mittback. Säljer man Johan Bångsbo. Behöver en mittback till såklart. Uh, för att spetsa till konkurrensen där. Alltså egentligen Rent krast skulle man väl kunna titta på alla positioner. Mm. Men, men du har inte ju Inte målvakt. Då... Nej, målvakt tycker... Nej, precis. Nej. Men målvakt tycker jag inte. Och jag tycker rent krast egentligen inte högerback heller. För där har du både Santos och Emil som kan spela. Liksom. Uh, första Dahlin kom in i den här matchen. Du har tre högerbackar som kan täcka det lite tycker jag. Då. Så att... Äh, ja men in i är centrallinjen då. Om vi, om vi säger där och Det är väl där man tittar i första hand. Mm. Ja men det låter visst Tobbe av det faktiskt. Jag kan, framförallt innermittfältet, det är, är vad jag tycker. Valberedningen har gjort jobbet. Eller inte. Det återstår att se vad folk kommer säga. Men de har kommit fram till omval på samtliga. Tobbe, har du någonting? Jag kan tycka att det är jävligt märkligt att man bara ja, kör på liksom i, i samma hjulspår som har varit trots att det har varit en av de sämsta säsongerna i Blåvits historia förra året. Vad tycker du om du bara stannar ja, en liten... Inte ba, alltså, det är väl inte bara förra året. Alltså, det har väl varit, rent sportsligt det har det ju liksom varit en öken av säsonger här ganska länge. Nu är det ju inte exakt samma styrelse som sitter som har suttit under alla de här åren. Men, men just förra året så var det ju verkligen en säsong där. Dels var det lite märkliga beslut man väljer att, du väljer att kicka en tränare vid ganska dålig tidpunkt under säsongen. Du tar beslutet att låta assisterande tränarna vara kvar alldeles för länge. Uh, och om det handlar om att man inte hade någon på plats, det, det får vi hoppas liksom att, att det var det det var. Så att, nej, jag kan tycka det är lite konstigt. Det finns en styrelsemedlem, eller en, en i valberedningen hoppar jag av då. Uh, det kanske är läge att börja titta ditåt istället då. Uh, jag säger inte att uh, valberedningen uh, ska avgå, för jag är lite emot det här att man ska avgå allt och alla. så men lite som du säger, att om man tittar på vad som har hänt de senaste åren och kommer fram till att Nej, men det här är bra, det här kör vi på med. Då, är jag, då, då ställer jag mig frågan till det. Och den texten som kom ut svarar, tycker inte jag riktigt på de frågorna som jag vet att folk har. Jag tycker man behöver vara tydligare då med exakt vad har de här utvärderingarna? Vad har man kommit fram till och hur har man kommit fram till det? Jag tycker det är luddigt. Men med det sagt så är de har valt att gå på kontinuitetslinjen nu. Det är ju rätt tydligt. Jag tror också att man lite grann så är. Eh, om ni har andra förslag så kommer de då? Ja, vi kan, eh, vi, vi avslutar med det. Svennis, vi kan avsluta med det. Sven ställs upp efter tre matcher och kör upp näven i, i luften. Och så går vi till Vem tjatar vi om istället och går ut på en lite gladare not än detta. Uh, då behöver be jag en penna. Du behöver en penna. Nej, det behöver du inte. Du får, du får faktiskt komma ja, ihåg du du det. Ja, då får ställa frågan om Det här kommer inte räknas i, i totalen eftersom Björk är borta. Han kan få något annat form av bestraffning. Uh, jag förstår ju att du hade velat att det skulle räknas. Det får ja, vi se. <laughs> det har du helt rätt i och för sig. Så ska vi då. Då drar vi igång av runda två då som inte kommer räknas, men för att få lite kontinuitet i det så kommer vi köra den ändå trots att Björk inte är här. Vi söker en spelare. Vi spelar. Vem är det vi köter om? 10 poäng. En spelare av denna kaliber kommer fram once in a lifetime. Och på tal om once så heter denna irländska skådespelaren musiken som gör huvudrollen i just once samma sak som vår spelare i förnamn annan media som ligger denna kar varmt om hjärtat är OC som man har ett speciellt förhållande till. Fågelholkheisen. Nej, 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 nej. Ja, egentligen borde jag dra. Men eftersom det ändå inte räknas. Men jag, jag har ett namn. Nej, jag, vi kör vidare. Ja, åtta poäng. Det är en man med många talanger, men man kan nog lugnt konstatera att han är bättre på att ta hand om djur än vad han är på att dansa. Bäst är han dock såklart på att spela fotboll och i sitt yrke har han levt i fyra olika länder. Han tycker dock alltid att det är skönt att vara hemma igen. Ja, jag vet vem det är. Då. Ja, då får du hålla på det så får du se. Ja, du har ingen penna, men, du, Nej, men ja. vi gör lita på dig i det här i och med att det inte räknas. Ja. Sex poäng. Han har förgjort många blåvitt supporters kvällar mer än de flesta andra spelare i historien. Men för den yngre skaran fans har han snarare förstört tv-spelskvällarna. Han, han har blivit besjungen av Micke Syd och hans namne är totalt galen i filmen Fatal Attraction. På fotbollsplanen har denne försvarare tagit titlar i fler än ett land och han har utnämnts till sitt hemlands bästa spelare fler än en gång. Fyra poäng. Vår mittback har varit så dominant att en tidning tvingades uppfinna ett eget betyg till honom efter en legendarisk match på Wembley. Han gick till guys sen... sen förlåt. Han gick till guys sen den svika, men det ser du skit i, som vår kära Vejron en gång skaldade. Denna spelare är känd för att vara minst sagt filterlös och det fick man gott se prov på i hans alldeles egna realityserie, som dock blev kortlivad. Två poäng. Han har en i son som var rätt okej okay på fotboll han också. En annan son som har gått ännu längre än vår spelare i en tv-sänd danstävling. Alla heter detta i Göteborg. Om ni inte har hittat rätt än är frågan hur sen man egentligen kan vara i pallet. Ja, vem har du visat på? Ja, ja det Fasta då? Det är ju din fasta <laughs> faktiskt. Och då går vi igenom det lite snabbt där. att huvudrollen i Once Spelas av Glenn Hanser. Det hade jag inte någon. om. Var nej, du nära där nej, då? nej, Nej, jag var helt på andra spår då. OC som har ett speciellt förhållande till. Är, vem, vem är det han har ett speciellt förhållande till? OC? Förkortning, tänk ett namn. OC? Jaha, jag var där, det, där var jag Ola inne. På. conny Som han blev polare med i Farmen. Det tittade du på? Han vann ju. Farmen, men vad tokdålig i Let's Dance. Ja, det kan man säga. Där började och spelade i Varta som junior. Ja, det kommer en sån liten ordvits där. Jag kanske läste den lite dåligt, men det är skönt att uh, Varta hemma igen. Jag var ju tvungen att läsa den väldigt tyst, men du tog det ändå. Ja. ja. Hans tid som expert, äh, expertkommentator mynnar ut att kommentera ett Fifa-spel. Det kommer jag ihåg. Fy fan vad det var dåligt. Vilken rackarökare eller vad var det han nu på med? Nej, det var så dåligt. Ah, fan, ja, det var första, första gången när man fick köra mute på spelet faktiskt. Han ah, det var hemskt. Ah, det var det inte, var? Det han och Strömblad då. Vad fan nu skulle jag läst på där undan såklart och vetat. Dratt upp några fler sådana. Ah. Fan, vad ja det var han och Strömblad. Det, det var ju Glenn som drog av de riktigt jobbiga där. Uh, nej men sen är det väl lite Glenn Close och Micke Syd och du och jag och Glenn Hussein och Han vann två guldbollar. Han fick en sexa på en femgradig skala och så vidare. Ja. Åtta pinnar då. Uh, nej, noll pinnar. Du får lite god ära där du Åtta pinnar för mitt eget självförtroende. För ditt eget självförtroende är det såklart bra. Och Vi kommer ju syns och höras redan nästa vecka klockan 05 på onsdagar då vi kommer ut. Och Tusen tack till alla som lyssnade. Ja. Har du gött. Glenn. Glenn. <laughs> du ska ju läsa med din video. <laughs> det vet jag väl. <laughs> det vet du inte alls. Hunden, katten, glassen görs i samarbete med Hotell Draken, Idunliv, Liv, Tången, ARR, Vasa Optik, Förenade Bil, KIA, Newbody Family, Trine och Länsförsäkringar Göteborg, Bohuslän. Podcasten produceras och klipps av Johan Dahl. Musiken har vi fått av Kristoffer Berg. Grafiken fixas av Joakim Olsson och vår hemsida samt allt rörligt material görs av Digify. Följ oss på Instagram X och TikTok under hkgpodcast och prenumerera gärna på podden och vårat nyhetsbrev för att aldrig missa det senaste nytt. Ha det gött. Glenn. <laughs> ha det gött Glenn.